Dürer och Rembrandt, de tryckte ju på ädla papperssorter. Och det är väldigt svårt att få tag i såna här utomordentliga papper. Det kräver så att säga ett kännarskap när man går och skaffar ordentliga ting för det här sättet. Sen var det med de här collagen att man kunde inte använda så mycket fotografier. Det gjorde man, men det svåra med de här fotografierna det är att de var i svartvitt. Det var inte, man hade ännu inte uppfunnit färgfotografiet förrän i mitten på 30-talet. När man gick till exempel här på Bel'Artsgatan som grabb så stannade man framför Jägers hovfoto eller vad det var. Och då hade de ädla människor som var fotograferade och sen hade de färglagt lite sådär. Och det blev väldigt vackert med lite darr på och så vidare. Men de här färggranna fotomontagen, de kom långt senare. Och det gav så att säga en helt ny typ utav utseende på sammanklistrade ting. Det är ju rätt roligt med den här Hans Christian Andersen som jag lärde känna som mycket ung man på Oscarsteatern. För då, när det var skolföreställning, då hade man inbjudit den danske skådespelaren Jakob Texier som såg ut precis som H.C. Andersen. Och så satt han i en stor stol och så läste han faktiskt på danska Hans Christian Andersens äventyr. Men det var ingen svårighet att höra denna danska. Danska är ju i regel ett språk utan konsonanter. Men det finns några stycken som har lyckats få konsonanter i danska språket och då är det väldigt njutbart. Jakob Texier var en sån här skådespelare som agerade Hans Christian Andersen. Och sen fanns marinpastor Ørsted som har en underbar danska när han begraver stormän i Danmark. Och sen en tredje var min vän litteraturhistorien Henning Fenger. Det är i stort sett de enda danskar, fast jag har levat 20 år i landet, som talar danska på det sätt som det ska talas. De andra så att säga har bara vokaler när de talar danska. Så detta om detta. Men då förstår ni vad jag menar med att ett collage fångar in från olika områden. Och så för de in det i en komposition. Min lärare i konsthistoria som hette Gregor Paulsson, han hade ett särskilt ord för det här i en av sina stora, rätt svårbegripliga skrifter. Och han kallar det för diskontinuerlig verklighet. Det vill säga, det är då verklighet hämtat från helt olika ställen och så slår man ihop det på en gång. Och det är ungefär som man skruvar på ratten i en radioapparat som det var förr i världen. Numera blir det mest störningar tycker jag när man ska hålla på det sättet. Så var jag ute och reste min första resa efter kriget. Det var 1947 och då får jag med Stella Polaris, ett elegant fartyg från Bergen till Newcastle. Och så tog jag tåget upp till Edinburgh och så gick jag och studerade gravstenar och sånt där efter filosofer som jag höll på att skriva om. Och sen så tog jag tåget till det som kallas för The Lake District, alltså sjödistriktet som ligger mitt för Irland kan man säga, på västsidan utav England. Och där finns det en massa pensionat och så kallas det här också för Englands alplandskap. Det är ett enormt vackert högland, inga träd en bit upp och sen är det då hedar och så går det väldigt mycket får där och sen högst upp så är det då bergstoppar och då kommer det ädla människor med rep och sånt där och så ska de vara alpinister. Den högsta punkten tror jag i sjödistriktet, det är ganska blygsamt 970 meter eller någonting sånt där. Men det ser faktiskt ut som ett alplandskap. Och det här hade ju dyrkats under den engelska romantiken.
Det var opietaren De Quincey som har skrivit en opietares memoarer, och det var Coleridge som också var knarkare på hög nivå och råkade, när han var som mest berusad utan knark, så råkade han skriva en stor dikt om Xanadu, ett väldigt palats någonstans i Östasien. Och det är en lätt surrealistisk framställning. Men så råkade någon knacka på dörren och så började han tala med honom. Och sen blev det ingen mer inspiration. Så att dikten är bara en halvdikt, men den ingår ju i alla antologier. Och är väldigt intressant på många sätt. Coleridge var där, och sen naturligtvis var det Wordsworth. Och de här slog sig ner i olika små billiga hotell, och sen till slut så blev de mer och mer bofasta i det här området. Och jag tänkte, jag måste ju bli bildad. Jag var 25 år gammal då, och då fick jag ett rum i ett pensionat, och där så åt man då en sån där efterkrigsmåltid som kanske inte var det bästa. På morgonen så åt man kippers och sådär. Men före middagen så hörde det till. Det förväntades att man skulle gå in i baren och så skulle man ta sig en ordentlig dram innan. Och jag gjorde någonting med gin som blandade så att det blev en skärdrink, och det gjorde Bert, som han hette, som gjorde det. Och så sa han till mig, jag hör att ni skriver på skrivmaskin, tunna väggar alltså. Och jag hade släpat en skrivmaskin med mig, det tillhörde egentligen min hustru, men den skrev jag på allt vad jag orkade. Till Aftonbladet, för att Nils Palmgren som var konstkritiker i Aftonbladet på den tiden, han var ledig för att skriva en bok om kinesisk porslin eller något sånt. Och då fick jag plötsligt i uppdrag av P.G. Pettersson som var tidningens redaktör att skriva, så här sprang på det som Otto G. Karlsson kallade för gatloppet. P.G. Pettersson sa till mig, ni ska skriva om konst, ni får ha vilka åsikter som helst. Men en sak tolererar jag inte, och det är att någon galleridam ringer upp och säger att ni inte varit där än. Så att man fick ju då rusa runt på ett 20-tal gallerier och så göra några såna här sammanfattningar, och sen när det var en bra utställning så gjorde man en särskild artikel och sådär. Och då hade jag fått en fot in i vad man skulle kunna kalla för hyggligt betalt frilansarbete.